gud. Du kan ta med dig det andra kolpaketet upp sen. Den är eld, den här. Ja, så här. Det rör hon sig. Det är så att en banan där. Det är banan som skrivs på papiret. Gör du vet att den är så bra? Bananen. Då var det inte så. Ja, precis. Ja, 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 ja. Nu ska jag lägga upp korvarna här. Kan någon annan ta mitt sådana här? Det var rätt länge. Det var rätt länge. Det är bara nu, tycker jag. Nu kanske några är klara. Jag vet. Jag lägger på här så att... Duger det? Den tog jag bort. Då ska vi ta ner skicka. Då får vi. Ja, eller hur? Vad är det? Är det nästa gång? Jag vet inte, det kom 16 bröd. Kan jag köra den? Ja, 16 bröd. Ja. Ska vi vänta med den där och se? Ja. Jag tror jag vet, Jumi vet jättemycket om korv, så hon köker nog bara en. Ja, jag äter nog bara en. Så, gå ut. Bananer, ja. Jag måste komma på att bära dem, för jag hade ingen påse. Ja då, jag ska lägga på. Eller vad säger jag, ska jag få ni. Ja, då har vi varandra. Nu kör vi ner. Ja, precis. Jag tror att den här är klara verkligen. Mm. Korvar är färdiga, det är bara att korvar. Nej. Sen har jag köpt ett område där det är ett land. Äta igen. Du kan ta en till här. Du kan gå bort det så står jag här. Så jag tar fem. Ja. Ja.
Ja, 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 ja. Jag har ju Thank you.